Start. Riders ready. Watch the gate. Kammerkursdagruppen, så har vi Joakim Multanen. Och ute på första berg med kursan Joakim Multanen till en liten ledning. Före två stycken en enormare. Tätt hugg utav viljan. Vi jagar på bakifrån. In mot tredje kurvan så är det fortfarande Joakim i ledning. Nu har han dragit lite mellan en hundstilarna. Positionerat lite. Om det inte händer några grupper in i sista början så ska det gå vägen.